Hej och varmt välkomna till våran examenskonsert denna fina fredagskväll. Jag heter Marcus Johansson. Och jag heter Oskar Back. Och ikväll kommer vi bjuda på två akter. Första akten innehåller kammarmusik med vår pianist Olle Sjöberg. Och andra akten innehåller brasskvintett. Där vi kommer spela bossa och lite annan fin musik. Mycket nöje.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tack för att ni har lyssnat och jag hoppas att ni har haft en riktigt trevlig konsert. Nu är det faktiskt så att vi har förberett ett litet extra nummer. Vi kommer framföra Mr. Jones ur Tre Brasskatter av Chris Hessel. Vi välkomnar upp Ture, Svante, Lukas, Hjalmar och Viking. Tack så mycket.